Med tanke på språk så jag vet inte, med tanke på spelupplevelse så tänker jag att det är väl inte så stor skillnad egentligen att vilka liksom språk du använder om vi tänker oss sådana alltså nationella språk om vi tänker oss så, utan det är mer att hurdant, att har man ett sådant här mer inkluderande eller exkluderande språk, ska vi säga som så. Jag skulle nästan tala om det hellre, för att i de flesta spelsammanhang så är det nu engelskan som för ihop oss. Alltså om man vill det eller inte, men så är det. Att ofta så är det engelskan som för ihop. Om inte då är väldigt specifika liksom guilds eller lag eller något sånt här som är samlade från då ett land eller från ett visst sån här språkgrupp som kan prata ihop och prata tillsammans. Men jag skulle hellre tala egentligen det som jag ser stort sett och som vi har sett i vår forskning, så är ju det att bara man inte använder det här exkluderande sån här hårt, vi kan kalla det toxic språkbruk, att det är mera det som jag i så fall skulle säga, att det är det som bidrar till om spelupplevelsen är positiv eller negativ. För det finns ju många grupper som tyvärr är marginaliserade i spelvärlden, till exempel som tänk en kvinnlig spelare kan bara det att du uttrycker dig, bara det att din röst hörs, så du får inte säga någonting förrän du, vad heter det, får höra att gå tillbaka till köket, att liksom där förrän du ens har en möjlighet att uttrycka dig, så blir du liksom, ditt tillträde blir avstängt i värsta fall. Så jag tänker på det sättet betyder det liksom med identitet, att har du en möjlighet att vara närvarande i de här spelen. Och också det att användningen av olika språk så öppnar antingen upp för att du, alltså så som man nu använder språk också till exempel på skolgården eller vilka andra sammanhang som helst, att om jag vet att vi har en med oss i gruppen som inte kan svenska eller finska eller sånt, så då behöver vi ha, vad är det gemensamma språket? Men sen kan man ju välja att inte använda det gemensamma språket också. Och på det sättet liksom visa att jag hör till den här gruppen mer och jag vill prata nu med den här, men inte med andra som inte kan språk, så att säga. Men det här är mer att vi spekulerar om situationer var man då, att hur man kan använda språk för att både skapa grupper, skapa gemenskap, men också att stänga ute någon. Den gemenskapen helt enkelt. Ja, vi kan lägga till att man får ju genom att höra vad andra pratar, alltså då inte nu liksom inte nu finska, svenska eller engelska, men mer att vilka ord den använder om spelet, så får man en bild av att har du spelat länge eller inte, kan du spela eller inte, är du insatt i all annan information som finns på nätet om spelet eller inte, att liksom där får man får lite reda på något av. Och spelare är väldigt duktiga på att ganska snabbt snappa upp att okej, den här är nu nybörjare på spelet eller att den här kan ändå lite någonting mer. Och sen blir det ju precis som i alla sammanhang tänker jag, det kan ju bli sådär, vet ni, interna skämt eller interna grejer som man använder, och liksom de som förstår dem så vet ju varför det är roligt, men sen blir det lätt att om man kommer då med som extern, så då har du ingen aning om varför det är en rolig grej eller vad poängen är. No, ska vi säga som så att vilka namn det är på vapen, vilka namn det är på olika liksom sån här skills, på kartor, på platser i kartor, allt möjligt som hänt som då är en stor del av spelen. Så det visar ju nog på att åt vem det här spelet är. Så igen kommer vi till det, att det här med att inkludera och exkludera med hjälp av språk och val av språk. Och också då att vad är det som de mer feminina karaktärerna kallas? Vad har de för namn till exempel? Vilka skills kan de ens ha? Vilka vapen kan de ens använda? Vad är namnen på deras armor eller något sånt här? Att de kan vara helt otroligt, liksom, det kan vara sådana här riktigt tropar eller stereotypa grejer om liksom att hur flickor ska vara och hur pojkar ska vara, hur män och kvinnor ska vara. Så på det sättet så tänker jag mig att där är nog någonting i det, att vad de lägger in i den här designen i spelet. Där tänker jag också till exempel att vad heter det ofta, om det finns, vet ni, sån här regnbox, vad heter det, skins till exempel, så är det oftast någonting som du antingen betalar för eller väljer, typ en mod. Så det blir alltid ett liksom, det är inte liksom den här liksom huvudsakliga, det blir alltid ett val att du ska vara det, liksom, det är aldrig liksom den här canon så att säga, utan det är någonting du väljer att någonting annorlunda, det är ett aktivt val, du är inte liksom grundläggande läge, nu är det bara långt på engelska, men du är inte default läge, är inte queer, utan det är någonting valbart så att säga. Ja,
något utanför den där. Att spelet skapar ju genom sin mekanik och design och val av namn och andra språkliga val, så väljer den ju att vad är normen i det här spelet. Vad är det som är normalt? Och allt som går utanför det så blir ju då icke normalt. Vi såg en liten sån här trendspotting här som vi gjorde tidigare idag. Att vi noterade att tidigare hade varit så att många karaktärer är liksom sån här odefinierbar kultur. Att de är asiatiska eller från det stora landet Afrika. Eller ni vet sån här, eller sen vad heter det, Celtic vibe. Att det inte har varit en specifik plats. Men nu ser vi mer och mer att de går, att de faktiskt ska vara från Sverige, Norge, vad heter det, Kanada, Israel till exempel. Och då finns det ju, det är lätt att man faller in i en stereotyp. Men å andra sidan så kan man ju också kanske på riktigt hålla, vad heter det, spelutvecklaren till svar, så att är det här verkligen representerade den kulturen eller inte. Och samtidigt Fortnite också, så där, de öppnar ju upp för, de använder massor med olika populärkulturella liksom referenser i sina skins, allt möjligt från allt från comic books till filmer till serier till allt annat som egentligen är utanför spelvärlden på ett sätt. Så de har inte det här med de här länderna, men när vi tänker på länderna så är det Overwatch och Valorant, så de har specifika sådana här agenter, heter de i Valorant, vad heter de i Overwatch, är det Heroes? De har sådana här specifika liksom bakgrundsstorien från olika, att de kommer från olika länder. Och sen har de sådana här catchphrases var de kan då säga någonting och använda det språket från varifrån de är. Som till exempel finns det Torbjörn i Overwatch säger tack tack. Men det finns också i Valorant. I Valorant finns det en som heter Breach som också säger tack tack. Sen hörde jag faktiskt, men liksom, kan vi säga den här avisidan med det här med språktillhörighet kan ju vara till exempel, jag hade ett exempel här i kafferummet just. Tidigare i MMO:n kunde man använda, vad heter det, som språk som icke-engelska språk som kanske bara en begränsad grupp pratar, för att liksom till exempel att nu far vi på raid just där och då har de som förstår det språket en fördel och alla andra som ingen aning om vad som händer här. Att det kan ju också just både för liksom inkludering och exkludering som det mesta.